Försäsongens mästare Elitserien presenteras av Svenska Spel, bandyns huvudsponsor, Bad och Värme, Västerås SK, Aros Måleri och arenabussen.se. Känner er riktigt välkomna till Lidköping och tredje programmet av försäsongens mästare i Elitserien. I de två första programmen har vi dels sett Sandvikens Kristoffer Edlund var allra snabbast på skridskorna och Vänersborgs Jocke Hedqvist som väntat kanske skjuta allra hårdast i bandy Sverige. Men nu är det en ny gren, det handlar om precisionsskytte. Vem är pricksäkrast av de här 14 lirarna? Snart får vi svaret. Säsongens mästare kan spelarna få maximalt 30 poäng per program. Poängen fördelas i en fallande skala från 30 poäng till 2 poäng. Då blir det dags för den tredje grenen, precisionsskytte. Ni ser att det är 5 stycken föremål med olika poäng som är placerade i målet. Och det gäller att träffa dem för att få de här poängen. Men det går inte att mata på sexan där exempelvis. Så det gäller att sprida ut det här. Vi har ju sett i tidigare program att spelarna är väldigt duktiga på att skjuta hårt. Och nu ska vi alltså se hur pricksäkra de är. Och det är riktiga bandyskott som gäller. Inga fösningar och inga lyftningar. Så där. Då ska man gärna träffa de här också för att få poängen. Upp till bevis! Kristoffer Fagerström går nu för tiden att hitta på Zinkensdamms IP. Ja, men traditionen kanske. Vi har ju IFK Vänersborg har ju varit i högsta ligan ganska länge. Och då var det ju liksom det man gick och kollade på. Så då hade man ju en dröm när man var yngre att liksom, det där var ju coolt, liksom, mycket publik och ja, man får spela för staden och sådär. Så, viktigt liksom för de här idrottslagen att man skapar förebilder och, så att ungdomar dras åt idrott och inte andra saker. Jag har väl en liten dröm som kittlar mig lite och kunna lära mig att spela gitarr. Så det är väl någonting jag kanske ska satsa på här. De som har varit med ett tag nu har ju den här gamla kulturen, lite det hårdrock som ligger kvar och så blir det blandat med lite house och sådär. Jag vill nog lite båda sådär, men det är lite mer mot house-stycket det är. Men för all del så går det bra att lyssna på rock med. Jonathan tillhör den kommande generationen bandyspelare till vardags i Vetlanda BK. Ja, jag fiskar ju rätt mycket, trollar rätt mycket gädda. Jag bor precis vid sjön så jag har rätt bra förutsättningar för det. Och sen har jag börjat spela golf men jag har spelat i 1,5 år nu. Ja, det är väl lite min pappa inom bandyn då, det tycker jag. Jag ger alltid feedback och så här och alltid stöttar mig så. Och kört mig överallt på träning och allt sånt där. Så jag har ju faktiskt bytt till nummer 68 som han är född 1968, så det var en liten fin gest av mig tycker jag. Erik Iva som blir farlig, det är inte så många som tror på honom, men jag tror han blir farlig. Och sen Edlund, det är väl de två så fall tror jag som är i toppen.
Nu är det dags att få lära känna IFK Motalas lagkapten Erik Ivarsson. Favoritmat är men det är något klassiskt, spaghetti köttfärssås typ. Det går ju, det slår aldrig fel om man säger så. Springsteen, Two Hearts, tycker jag är en riktigt bra låt till att liksom peppa igång det. Queen har en live-version från Wembley 85-86 också med Under Pressure. Den tyckte jag är riktigt bra. I went out working the other day, see a little girl cry along the way. Sjunger hellre än bra. Johan Löfstedt är en av årets prestigevärvningar i elitserien och tillhör numera Villa Lidköping. Ja, definitivt. Jag satsade på golf egentligen tills jag var 19 års ålder. Jag hade full fokus på att det var det jag ville göra. Och jag var ganska talangfull i det också, var med i pojk- och juniorlandslagen. Men man är ganska ensam i den idrotten. Jag är väl mer utav en lagspelare och gillar att göra tillsammans, saker och ting tillsammans med lagkamrat och vinna tillsammans och hantera förluster tillsammans och sådär. Det passar mig bättre, så därför blir det bandy. Ja, men det är väl inte så konstigt att det är så. Jag tycker med det. Jag tycker att vi ska vara storfavoriter. Jag tycker laget var komplett redan i fjol och nu har man kryddat det lite extra med både mig och med Jocke då. De yngre spelarna som var väldigt bra redan förra året ser man redan nu de första passen att de kommer bli ännu bättre. De är i en utvecklingsfas runt 20-årsåldern, så att vi har ett väldigt komplett lag och vi har alla förutsättningar. Men sen är det så med idrott, så det går inte bara att ställa ut och så har vi ett vinnande lag. Det är väl Real Madrid ett lysande exempel på när de hade sin stor, alla stjärnor var där 2003 tror jag. De vann inte så mycket då, de vann aldrig Champions League. Så att det ska göras och det kommer vara otroligt tufft att vinna den här SM-titeln, men vi har pusselbitarna för det tycker jag. Skottprecisionen är avklarad och Hammarbys Kristoffer Fagerström tar hem grensegen och ytterligare 30 poäng. Det var alltså Hammarbys Kristoffer Fagerström som var allra pricksäkrast bland elitseriespelarna som är här i Lidköping. Och med tre grenar avklarade och bara en gren kvar så har det tätnat ordentligt i toppen. Sandvikens Kristoffer Edlund leder med några poängs marginal till just Kristoffer Fagerström. Missa inte den spännande upplösningen av försäsongens mästare i elitserien nästa vecka. Då kör vi igen.